Ja, i februari så gästades jag av Jörn Donner tillsammans med sin son Rafael Donner. Och de hade skrivit varsin roman. Men jag förstod på Rafael att han ville veta mycket mer om sin berömda pappa. Jag ska bara visa ett klipp från vad han sa om Jörn Donner. Vad skulle du säga? Får fråga, hur det är det att ta Jörn som far? Delvis är han en vanlig pappa, men delvis är han en offentlig figur, och det har alla möjliga konstiga identitetsmässiga problem, men också förstås har det gett massa möjligheter åt mig, och att nu är jag ju definitivt liksom privilegierad att ha någon som far. Det är en fantastisk... Inte vet jag om min bok ska komma ut annars heller. Nej, det där... Jag sitter ju bara här på grund av honom. Nu är jag livet helt och hållet. Han hade gärna fått sitta här idag också, men han kunde inte. Men han har verkligen velat fråga saker. Ja. Och Innan du försvinner heter den boken, som är ett samtal, en brevväxling. Jag var lite tveksam faktiskt, man håller till den här rubriken. Ja. Men det är klart att det handlar ju om ett försvinnande småningom. Och ändå tycker man att ni måste väl ha pratat jättemycket om väldigt mycket. Men han vill veta mer än bara den här offentliga delen som han har stått i vägen. Det är klart att barn, söner och döttrar, jag har nog mest bara söner, så småningom får ett visst intresse för det förflutna. Men för min del, när det handlar om mitt förflutna, alltså min mamma som ju levde rätt länge och min far som dog när jag var 2 år gammal, så kom det intresset först när jag var själv över 50 år gammal. Mm. Så att den här sonens intresse för mig, han har ju inte fyllt 30, är ju rätt intressant. Mm. Och måste vara rätt smickrande att han vill veta så mycket om dig. Ofta är man ju mitt i livet och upptagen av sitt eget liv. Jag vet inte om det handlar om smicker i det här fallet. Nej, okay. Men det är klart att vi har levt ihop en ganska lång tid. Eftersom vi bodde på landet. Och sen var vi i Los Angeles. Och han var ganska liten. Så när vi flyttade från den här landstillvaron var han bara 13 år gammal. Mm. Han pratar ju om dig som ändå en pappa som var närvarande. Mm. Ja. Mm. Ja, jag har varit närvarande. Mm. Nu är jag inte närvarande. Man bor ju inte med mig. Nej, men du var det under de där viktiga åren. Ja, jag skulle och det här är ju intressant, för du hade ju verkligen ingen pappafigur då när du själv växte upp. Nej, har du saknat det? Nej, det var ju så här att jag fram till en ganska ålder, kanske 15 år. Alltså nu talar jag min egen 15-årsålder. Så uppfattade jag inte att man ska sakna en pappa. Eller att det har funnits någon pappa. Du visste inte vad det var? Nej, jag visste i stort sett inte vad det var. Jag fick nog lära mig den långa vägen. Det här. Mm. Men som sagt. Men jag tänker också, det Rafael beskriver här i den här boken är ju att det har inte varit helt enkelt med en pappa som skapar så mycket rubriker. Hur ska man förhålla sig till den här pappan? Detta med att vara offentlig person som jag för tillfället faktiskt trots nästa tv-program försöker hålla mig borta från. Så... Det går ganska dåligt. Nej, jag tror att jag ska komma att lyckas med det. Ja, okay. Småningom. Mm. Men det där så det är klart att det är lite knepigt. Men jag har försökt hålla de här offentliga rollerna och den privata personen ganska åtskilt. Mm. Så att jag vet inte om jag har lyckats, men ja, vi hade en president som hette Mauno Koivisto för länge sedan som dog. Och jag gjorde en gång en intervju med honom och kom underfund med att han var både privat och offentlig samtidigt. Och det här har jag försökt vara på det sättet. Att vad drar du i din gräns? Ja, du kan skilja åt dem här. Men vad drar du i din gräns? För man får en känsla av att du är väldigt öppen. Det är egentligen sken som bedrar. För jag har ju skrivit en del böcker också som en tjock bok på över 1000 sidor som folk påstår att det är en självbiografi, men det är delvis fiktion. Mm. Så att jag vet inte om jag har lyckats med det. Din son frågar mycket om manligt eller rör sig kring det här. Vad är manligt och vad är manlighet? Ja. Det är klart att jag undrar ibland om vi inte många av oss är nästan trekönade. Alltså därmed vill jag bara antyda, det har jag antytt i boken också, att vi har kvinnor har manliga anlag och män har kvinnliga anlag och någonstans går det ihop.
Bland annat så berättar du att du har längtat efter att klä dig i kvinnokläder och underkläder. Ja, det är alltså ett erotiskt behov nu. Eller har funnits. Det är inte särskilt starkt idag. Men vad var det för behov? Vad är det för en bok? Behov. Behov? Ja, behovet att vara lite annorlunda. Att prova att vara annorlunda? Ja, att testa. Mm, gjorde du det då? Ja, någon gång, några gånger. Vad hände med dig då? Ingenting. Nej. Tyvärr ingenting. För sen är du ganska kritisk när det gäller homosexualitet då? Nej, men det är ju det som jag har försökt betona här. Mm. Att jag absolut inte är homosexuell. Nej. Jag tycker inte om karar som kar. Det där tycker jag om kvinnor och kvinnofigurer. Så det är något helt annat. Mm. Så jag har inte det minsta intresse för homosexualitet. Varför skulle jag tycka att karar tycker jag överhuvudtaget är jävligt fula? Ja. Tycker du det? Ja, jag tycker att en kar kroppar och kar är fula. För där får du ju många frågor om dina kontakter med kvinnor och sexualitet. Och för att vara ett samtal mellan far och son är du väldigt öppen. Jag har ju inte varit inblandad, vilket jag nog gärna kan säga i det här sammanhanget, i dessa Me Too-tider. Nej, alltså inte. Jag har inte försökt våldta några kvinnor. Jag har nog försökt förföra dem och misslyckats. Men det är bara att ge upp. Men däremot inte den här typen av verksamheter som har varit uppe här i samband med Svenska Akademin. Du, det är klart att man måste fråga dig om Svenska Akademin. Det kom en dom som du har följt igår i hovrätten. Ja, ja. Och Jean-Claude Arnault, känner du honom? Nej, jag känner honom inte alls. Jag är ganska häpen över detta enorma trassel som Akademin har ställt till med sig själv. Och det är ju synd om Akademin. Det är ju egentligen i princip en fin institution som har hållit på att destrueras nu av sig själv. Vad tänker du när du har sett allt det här som du kallar för trassel? Jag fattar inte hur vuxna människor, huvudsakligen dock män tyvärr, har gjort sig skyldiga till vad man kunde kalla slarv, uraktlåtenhet eller... Som ju många säger har pågått väldigt länge. Jo, men det är alltså mycket märkligt. Ja. Mm. Och det märkligaste i hela historien är ju egentligen detta. Att det mesta av detta började i samband med den här Weinstein-historien i USA. Och att inte dessa kvinnor har kommit fram ut tidigare. Mm. Det tycker jag är märkligt. Mm. Tror du att Svenska Akademin har en framtid och hur i så fall? Det här lysande förflutet, men framtiden är mycket tveksam. Jag tror nog att kloka människor i Nobelstiftelsen och som nu har med det att göra, åtminstone finansiellt, så bör ta i tur med det här. Det verkar, jag får intryck att akademin inte klarar av det själv. Och vad skulle lösningen vara, tycker du? Skulle man vara radikal så kastar man ut nästan hela akademin. Och börjar men det går ju inte. Det går ju inte eftersom de själva måste bestämma sig för att avgå. Men någonting sånt. Mm. Radikal reform. Hur mycket kontakter har du med akademins ledamöter? Och så? Jag har aldrig haft kontakt med några andra än Per Westerberg som är en gammal god vän till mig och som tydligen inte har varit inblandad i dessa förskräckligheter. Mm. Det råkar sig så att Per Westerberg och jag är ungefär jämnåriga och har skrivit ungefär lika många böcker per person, cirka 70. Så jag har en viss kontakt med honom, men de andra har jag inte haft någon kontakt med. Mm. Du, jag tänker på, du skriver om, du har 6 barn. Mm. Ett av dina barn dog nyligen. Ja. Din dotter. Mm. Mm. Och där är du tuff i den här boken när det gäller henne. Ja. Hon var troligen, den här dottern, knarkad och alkoholiserad. Och det var ju sorgligt. Mm. Sånt är det ju. Mm. Det är ju synd om folk som förstör sig själva. Hon dog faktiskt i 36 års ålder i inre blödning. Mm. Vilket är en produkt av dåliga levnadsvanor, om vi säger så. Mm.
Och samhället hade ju tagit hand om hennes två barn. Som hon inte var kapabel själv. Och de är alltjämt någonstans. För där är du ju väldigt privat när du talar om ditt förhållande till dina barn. Jag tycker inte... nu blev jag ju bara den här sonen, Rafa, som ville skriva. Mm. Men annars har jag inte fört till torgs mina relationer med mina två äldsta söner. Jag har en son som är 63 år och en annan som är snart fyller 60. Mm. Och inte heller en son som bor här i Sverige. Jag tycker att jag behåller det nog privat för mig själv. Mm. Men eftersom han ville komma ut i offentligheten, Rafa, så varsågod. Mm. Jag har en son som bor i Bryssel som inte bryr sig ett skit om vad relationerna på det här privata, utan på det privata planet. Mm. Men han vill det och han inser ju också att han kan använda dig. Ja, det säger han ju själv. Det kan ju hända att han vill rida på min rygg. Mm. Nej, jag vill inte beskylla honom för en sån där offentlighetsjakt. Mm. Men det är klart att man kan ju inte komma ifrån det, att det finns människor som kanske vill få offentlighet via mig, att känna några fall. Mm. Men det här tackar jag ja till. Mm. Det finns när jag träffade er förra gången så såg du väldigt road ut över att ni har det här intresset ihop. Jag är närmast road. Han är ju inte här. Så jag kan bara säga att han måste ju nog bli självständig som skribent och författare. Mm. Han kan inte hänga ihop med mig. Men nu gör han ju det. Det får räcka med den här lilla boken. Det är det sista. Det får räcka med det. Han måste göra sig själv. Ja. Du, jag blev lite intresserad ändå för att det här med att ditt intresse för kvinnor. Är det också så kvinnliga vänner eller kvinnor som det motsatta könet mer sexuellt? Både och, men inte, jag håller nog inte på med sexjakt idag. Jag är faktiskt gift med Bitte Westerlund sedan 1995, det är 23 år. Mm. Och har alltså två söner med henne. Så jag håller nog inte på med det här, samma saker som den här fransmannen i akademin. Så att, men jag har ju kvinnliga vänner. Mm. För det låter som att du tycker att kvinnor är mer intressanta. Mycket mer. Mm. Alltså där har jag samma åsikt som den hedangångne Ingmar Bergman som alltid tyckte att kvinnor var betydligt intressantare. Varför tycker du det? Nå, somliga talar om kvinnlig mystik. Men jag talar helt enkelt om att det andra könet, alltså det kvinnliga könet i motsats till mig är intressant för mig. Mm. Det är ett... en slags nyfikenheten driver mig. Mm. På något som är annorlunda. Och det fortsätter? Ja, ibland gör det. För det sa du innan, om det är någonting som håller igång mig så är det min nyfikenhet. Jo, intellektuell nyfikenhet på människor. Men jag har ju ett ganska litet umgänge så att det är inte så många. Mm. Det handlar inte om stora grupper, men det handlar om somliga. Men du håller på fortfarande och nu ska du iväg och kanske blir en ny bok. Kan det bli det? Nej, inte kanske. Jag håller på att skriva en bok, men det är en liten bok. Den handlar om Finland och mig själv. Mm. Det är en liten skrift som ska vara färdig. Du som skulle lämna offentligheten så kommer det i alla fall. Nej, men jag kan ju lämna offentligheten som person. Författaren finns kvar. Okay, men jag vill inte förekomma i offentligheten så mycket. Jag är glad att du kom hit. Jag kan komma någon gång tillbaka hit när jag har en ny bok. Ja, det är bra. Du är så välkommen. Och hälsa Rafael så mycket också. Jag ska tack ska du ha, John Donner. Tack.